Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata lite mer kläder och vi ska nämligen prata om en jätterolig collaboration. Och det är mellan min vän Linda Marie och Ellos. Och om ni var här för ett år sedan så gjorde jag en video även då när jag testade Linda Maries första kollektion med Ellos. Och nu när hon släppte sin andra kollektion med sommarklänningar med Ellos så köpte jag givetvis alltihop och tänkte att jag skulle testa dem ihop i tillsammans med er idag. Jag vet att jag står konstigt än, jag står framför mina otroligt stökiga sminkskåp, men jag ville spela in den här och visa den här för er idag. Och jag har inte möjlighet att möblera om allting för jag ska åka iväg. Och det är därför också, jag har inget smink som ni ser. Så jag tänkte att vi skulle testa den här idag. Jag tycker att det är så roligt att se en plus size ordentlig kvinna som Linda Marie som får göra en så stor och rolig kollektion tillsammans med Ellos. Det tycker jag är helt fantastiskt och Linda Marie är verkligen den sötaste kvinnan på jorden. Oavsett i alla fall så ska jag visa dem. Klänningarna från förra årets kollektion har jag använt så jävla mycket. Alltså helt otroligt mycket så jag är skittaggad på den här. Jag har inte så mycket som öppnat den här men den är lite sönder här. Så jag kommer att riva upp den nu och I am very excited! Låt oss hoppa in och testa. De flesta av sakerna är faktiskt redan slutsålda. Men en del av klänningarna finns i en del storlekar kvar. Så jag kommer länka allting här nedanför. Är ni sugna på någonting, vänta inte. Och sen håll utkik, jag vet att det alltid är så när det är såna här kollektioner. Då köper folk i flera storlekar. För att de inte ska bli utan och så tar de hem och testar. Så det kommer säkert komma in lite liksom sporadiskt i lager igen. Jag ska försöka uppdatera på Instagram när folk har gjort sina returer liksom. Men låt oss testa. Okej, jag tar en på min första klänningen. Det jag vill säga också är att jag köpte alla klänningar i 46-48. Det är den som storleken som Linda Marie har. Och vi har väldigt liknande kropp skulle jag säga, förutom att hon har enorma bedankas här uppe. Och det har inte jag. Men jag tror ändå att en mindre storlek blir för litet annars. Så jag har tagit på mig det första. Jag har svarta cykelbyxor och en svart BH på mig. Det hade jag inte haft till den här annars. Jag är medveten om det, men jag går inte och hämtar en vit BH för jag har bara en. Och den har jag verkligen bara på mig när jag har helvitt. Så nu ska ni få se hur den här ser ut. Den är så fin. Så här ser den alltså ut på mig då, den vita. Och jag kommer då inte ihåg vad några av de här heter. Den här heter Kristina. Och det här är också, om inte jag missminner mig, den dyraste klänningen av dem allihopa. Och den vet jag är helt slut i alla fall igår kväll. Om det inte är någon som gjort en retur eller avbryt sina köp eller någonting, så är den här slut. Den är jättefin, jag förstår att den här är dyr. Den känns verkligen superlyxig i tyget. Det är mycket detaljer, mycket så. Jag vet inte vad jag tycker om den här delen på mig. På kroppar som till exempel Linda Marie som har ganska mycket mer bedonk här uppe. Jag har ju väldigt små bröst för att vara så stor som jag är. Så tycker jag att det här blir, jag vet inte, på mig blir det nästan lite bulkigt. Men jag hade typ velat komplettera med ett bälte här eller någonting. Och det blir typ lite svårt den här så bred. Då måste jag ha ett bälte som är lika brett liksom. Men det sagt, jag älskar längden. Nu har jag ju då svarta cykelbyxor för det var vad jag hade på mig innan jag filmade det här. Men jag hade haft ett par vita eller inga alls liksom. Jätterymlig och jätteskön. Man kan nog som sagt få in ganska stora bedunket här. Och den är jätteskön i armarna, sitter inte åt. Och jag älskar längden. Och den är jättefin. Det här är en superfin typ student klänning. Vit är typ den enda färgen på kläder som jag inte tycker är så fint. Och jag tycker fortfarande inte det, hur fin den här klänningen är. Om jag ska vara helt ärlig så finns det stor chans att jag skulle kunna tänka mig att färga den här till en pastellila eller en grön. Med det sagt, jag äger typ ingenting vitt och det finns ju definitivt ett tillfälle för det. Och den här är jättefin. Det här hade också varit en helt fantastisk fin klänning till exempel till möhippan eller såklart studenten då, men också typ sådär du vet på kväll, alltså efter att du vill ta av dig bröllopsklänningen för efterfesten eller bröllopsfesten liksom, efterfesten. Någonting sånt, den är jättefin och den är jättepuffig så här som jag tycker jättemycket om. Så den här är jättefin, jag älskar inte den här delen. Jag kunde ha önskat att den var liksom mer så här, förstår ni? På min typ av kropp och min typ av så, jag tror att det här är mycket mer smickrande. Om man har en stor bedunk här uppe. För Linda Marie, det här är, när jag såg kollektionen på henne, på hennes Instagram,
Då blev det här min favorit på henne. Så tycker jättemycket om den, ärmarna är jättefina. Men på mig så blir det här lite, jag som är bredast här har typ ingen midja och bara är, jag är bara rund, köttbulle liksom. Så blir smickringen inte så fin. Hade man haft mer kurvor i den här så hade den varit 10 av 10. Nu får den bara 8 av 10 kanske. Oh my god, jag förstår verkligen varför den här sålde slut på 14 minuter. Som sagt, jag hade inte haft en svarta bhn till. Men alltså, wow! Jag vill ha den här i alla färger i hela världen. Det här är redan min favorit, jag kan säga det nu. Ingen av de andra kommer vara i närheten av den här. Jag älskar den, den är jättetunn och fin. Och det här är någonting som jag tycker är så sällsynt på plus size. För att det inte är stretchigt liksom. Det är att det är det här, jag kan ingenting om tyger. Men det är liksom ett styvt tyg. Eller vad man ska säga. Och det är jättetunt och jättefint. Jättefint markerat för mina små bröst. Jättefina armar verkligen. Oh my god. Jag älskar också längden. Nu ska vi se om ni kan se. Jag kan ha cykelbyxor utan att behöva tänka på att de syns. Ingenting sånt. Jättefin. Den här kommer att bli så älskad i sommar. Jag kan säga det. Ni som har fått tag i den här. You are lucky. You are lucky. Jag tror också att det här var den billigaste faktiskt klänningen i kollektionen. Och oh my god, I love it. Alltså den här är så fin. Nu har jag vardagsaktigt då, så har ju jag alltid den här typen av BH som jag har på mig är Skims. Sån här bralett typ som inte har någon bygel, ingenting. Hade jag velat vara lite mer party, då hade jag kunnat ha en av mina BH med som faktiskt är en BH liksom. Och då hade det fått en ännu mer finare markering. Men jag älskar det här! Jag känner mig så fin! Jag känner mig som en sån sommardröm. My god. Den här kommer jag använda så mycket, den här kommer ni se på min Instagram. Så mycket. Så mycket! I love it, jag har inget mer att säga. 10 av 10 på alla sätt. Älskar materialet, jag älskar ärmarna. Jag älskar längden, jag älskar färgen, jag älskar mönstret. Jag älskar den här lilla sömmen, jättefin. Den är jättefin bakifrån, den är inte tight. I love it! Det här är Linda Marie och Linda Marie släppte den här klänningen, Linda Marie, förra året i två färger. Och det har varit otroligt använt, alltså ni förstår inte. Den här är så fin, jag älskar den ljusa och så här. Förra året i Sverige är det ju typ så här mörkare grönt och typ en mörkare röd eller vad, jag vet inte vad jag ska kalla färgerna, men och det är samma exakt. De har använt så mycket, kommer absolut använda den här ljusrosa i sommar. Förlåt, men den här till mina alltså det är inte riktigt bränna, brun utan solbränna på benen. Mm, super sexy, älskar tyget. Tyget har lite så här. Jag hoppas att ni ser lite struktur. Eller vad man ska säga. Och det är jätteskönt och jätteluftigt. Jag har använt det både vinter och sommar. Och höst. Nu på våren har jag också använt dem en hel del. Jättesköna så. Jag gillar att det är ärmar. För det första så är de också stora nog som ni ser. Att jag kan vika upp dem lite om det blir väldigt varmt. Men jag älskar det för att jag gillar att skydda mig mot solen för det första. Och sen så är det faktiskt väldigt skönt att ha tyg som är väldigt tunt och så. På kroppen även sommartid tycker jag. För att det blåser liksom igenom gött. Och den här är superfin längd. Även den här. I love it. Rätt fin. Och jag visste att jag skulle tycka om den här. Och jag kan säga att det finns en till. I den här färgen. Eller i den här stilen menar jag, som heter Linda Marie. Jag tar på mig den direkt. Och sen så visar jag även hur den färgen ser ut. Och det här är ju alltså då den andra färgen. Och alltså. Två stycken, ja nu var den här ute och innan som jag hade på mig nyss. Två helt fantastiskt fina sommarfärger. Och de andra två färgerna, jag var faktiskt och hämtade dem i min garderob. Det var ju då alltså de här. Ah, nu har jag, den gröna är använd precis. Det var alltså de som släpptes sist. Så där ser ni de fyra färgerna som den finns i. Och jag som sagt har använt de här två jättemycket. Det här är verkligen två, nu när jag ser de här somriga poppiga färgerna. Så blir det här verkligen höstvarianterna. Men jag älskar de här. De är jättesköna. De andas jättefint. Härligt. Fantastiskt på alla sätt och vis. Och de är otroligt smickrande. Skulle jag säga. Varken du har stora tuttar, stor rumpa, stor mage som jag har. Stora armar. De är rymliga och bra. Vilket är så jävla skönt. Det är några av de där sakerna. Som märken som egentligen inte är så inkluderande.
När de gör plus size så glömmer de bort såna saker. Det är jätteofta jag kan ha perfekta klänningar men armarna är så strama liksom att jag inte skulle kunna liksom flytta mig liksom. Så de här är jättefina och jag vet redan att jag älskar de här. Är det någonting som jag, alltså jag hoppas ju att Ellos och Linda Marie gör en restock på de här. De gjorde det förra året. Det tog några månader kanske, du vet, det är ganska lång produktionskedja. Men de gjorde det förra året och då sålde den ju slut direkt. Jag hoppas verkligen att de gör det även i år. För de här jättefina, jag är jätteledsen för alla er som inte fick tag i dem. But I love this. They are so beautiful. Den här klänningen vet jag inte riktigt av två anledningar. Och jag ska prata om de två anledningarna. Det jag vill verkligen säga är att det här är ett sånt här tyg som är lite mer glansigt. Alla älskar inte det, jag tycker det också är jätteskönt. För det första så har jag inte knutit den än. För det första, färgen är helt fantastisk. Alltså wow. Och den är jätteskön, den sitter precis som den ska. Längden är ungefär till knäna som de andra. Och det här är ett väldigt så här. Wow, I can fly, I can dance. Och den här tror jag kommer vara så skön i sommar. Det här då, snöret sitter fast här. Det är därför jag inte har knutit det än. Och jag antar att man kan knyta det runt och här fram. Det här blir då problem nummer ett. Den här sömmen är väldigt, väldigt bred. Jag förstår återigen, what's the point? Det är för att markera midjan, hålla upp tuttarna, ge form. Men jag, som då återigen, jävla tjat, som inte har några tuttar, den sitter jättefint så här ändå. Alltså förstår ni, ni ser ju min bralett, det är alltså sån här jag har på mig. Bara en mjuk liksom. Den sitter jättefint ändå, typ så här och så. Armarna är helt jävla fantastiska. Alltså de är så fina på allihopa. Och det känns som att de verkligen tog med sig det förra året. Jag hade problem med en av långklänningarna som de har gjort en remake på i år typ. Med att de var väldigt strama armar och sånt som jag ändå har använt jättemycket, älskar jättemycket. Det här snöret då kan man ju säkert snurra runt sig hela vägen antar jag. Och så antar jag också att man kan sätta bowen liksom på baksidan. Så att det blir som en lite så. Men jag tycker att det här bandet är för brett. Och det är nog bara personlig preferens tror jag. Eller det är klart att det är, kläder är ju alltid det. Jag förstår liksom varför det är gjort. Men för mig blir det liksom, jag vet inte riktigt, ska jag dra ner den så att det blir så här? Eller ska jag dra upp den? Och då blir det, ni vet, lite rökmorsa liksom. Nej, den ska ju vara någonstans i mitten tänker jag. Och då får inte jag tillräckligt med den här bowen. Och med det sagt, det drar inte ner betyget så mycket att jag inte kommer använda, för det kommer jag, för den här är helt fantastisk. Alltså längden på den här, skuppli skuppli, är ju helt fantastisk. Och den här är, alltså den är så fin. Jag tror ändå att min personliga preferens skiljer sig ganska mycket från Linda Marie där. Att jag vill gärna att det är markerat, men inte så här brett. Och jag tror bara att det är mer smickrande på hennes typ av kropp än min, och det är bara min personliga åsikt. Jag är helt övertygad om att ni är jättemånga som bara, åh jag älskar det breda. För att ni vet, jag har sett sådana kommentarer. Men älskar tyget, älskar formen på armarna, älskar urringningen. Jag som inte älskar att ha jättemycket urringning. Och älskar längden, jag älskar allting med den förutom den här delen. Och jag kan komma över den här delen, 100%. Det är ingenting som kommer störa mig i det långa loppet. Det är bara för att vi gör en ordentlig analys av den här fantastiskt fina kollektionen. Älskar den här, jag tycker att den är så himla fin. Den här klänningen kommer i två färger, även den här. Och den är namngedd, om jag förstod det som, av, eller Felicia Bergström har hon liksom tagit inspirationen, om man ska säga namnet, för den här heter alltså Felicia. Och den är så fin. Alltså färgen, allting. Först så tänkte jag, min första liksom spontana tanke var, oh my god, nu ska jag på balen i nian typ. Och ju mer jag tittade, desto mer går jag ifrån det. Jag känner mig superfin i den här, väldigt sofistikerad, väldigt så här. Jag gillar den jättemycket. Tänker med typ en skinnjacka och ett par boots till den här. Amazing. Och jag tycker jättemycket om färgen. Den har två kjolar. En den här relativt genomskinliga mesh. Och sen har den då en inre
liksom kjol som är jättefin. Jag tycker att det är väldigt smickrande på min byst. Fast återigen jag jävla tjat om det, trots att jag inte har några. Jag tycker att armarna är lite tajta. Linda Marie sa att de hade fixat det på de flesta. Här är, det här tror jag fler kommer att tycka. Det är inte så tajt som jag upplevde en del av klänningarna förra året. Och jag vet inte, Linda Marie kanske inte själv har så stora överarmar. Jag vet faktiskt inte. Eller liksom kanske inte tyckte så. Men jag hade hellre sett en sån här typ av ärm. Förstår ni? Som är lite wow. Än det här. För att det är inte så störigt. Det gör inte ont på något vis. Jag kommer inte få några märken. Men om ni ser, när jag börjar röra mig, jag hoppas att ni ser, så är den verkligen stretched liksom. Och den är annars ganska rymlig här. Förstår ni vad jag menar? Så det handlar inte om att jag, eller ja, kanske handlar om att jag behöver gå upp en storlek på just den här sorten. Så kan det vara. Det har jag inte tänkt på. Jag tänkte att det inte var så på grund av att jag hade fått plats med en större byst här. Men nu när jag tänker efter så kanske den helt enkelt bara är lite för liten. Kanske, I don't really know. Men det är fine, jag kommer behålla den här storleken, det är inga konstigheter. Färgen är fantastiskt fin och jag ser verkligen fram emot att tuffa till den här lite grann. Stora örhängen, svart skinnjacka, svarta boots, alltså så, för att tuffa till den. Men jag ska visa er ytterligare en färg. För den kommer nämligen i en helt fantastisk färg nummer två. Den här färgen är om möjligt ännu finare. Jag älskar ju allting grönt, allting blått nu för tiden. Jättefin, lite såhär seafoam, mintgrön, så. Men tyvärr är den här ännu tajtare. Jag vet att det var några såna grejer också förra året på den svarta och den mörkgröna typ. Den lite styvare, jag kommer inte ihåg vad den hette, I'm super sorry. De var ju också lite skillnad, precis samma klänning i olika färger i samma storlek. Och den här är, ser ni, jag tror att man ser, den här är nästan obekväm att ha på sig. Så den här vet jag inte riktigt, jag ska ha den på mig en stund efter sen så får jag avgöra. Det ser inget konstigt ut vad jag ser. Sen vet inte jag om det var så nyss, men den här klänningen, den överallt så, som är lite genomskinlig, den är ganska mycket längre än inner kjolen. Och den här går ju precis som de andra typ i knäna, men den här sticker liksom ner ganska långt ner. Nedanför innerkjolen. Så jag vet inte om just det här exemplaret är lite snesytt. Eller om så. Alltså det är väl inga panikgrejer. Det har ingenting med kvaliteten och så att göra. Inga sömmar ser konstiga ut och inget sånt. Men jag tycker att den här ytterligare är lite ännu mindre, vilket är lite synd. Men samma princip här. Ge mig en svart skinnjacka och ett par svarta boots. Så är jag game. Och anledningen till också varför det är synd är just när det är spets. För att den här kommer nog inte att töja sig någonting. Utan jag kommer antingen att ta sönder den eller inte använda den för att den är för trång. Vilket är jättesynd, för den är jättefin. Men nu ska jag visa den klänningen som jag, förutom den gula så är jag mest taggad på den här. Och det är nämligen remaken på det förra årets långa. Den var mörkgrön med blommor på. Jag har älskat den. Dock så var det stora problemet med den att den hade långa ärmar och ärmarna var så jävla trånga. Jag pratar om det mer efter den videon. Om ni tittar på förra årets video igen, jag har länkat den här under. Så pratar jag om att den är lite tajt och efteråt, alltså jag fick typ blodcirkulationen stoppade typ ärmarna. Men min kompis Josefin tog med den till sitt jobb där de har skräddare och har sytt in ett band på den. Så jag har använt den jättemycket efter det. Men nu har de fixat ärmarna, eller ändrat ärmarna. För att fixa är väl kanske inte någonting man gör bara för min åsikt, utan de har i alla fall ändrat den och jag är så taggad. Och den är blå och den är så fin. Så jag hoppas att den är bra i storleken. Men det har ju typ allt det andra varit. Det är bara den här som inte känns 100%. Allt det andra känns jättebra. Så jag tar på mig dem och så ska vi gå igenom den också. Oh my god, yes! Kolla vilken fin färg! Alltså, det här är ju då en långklänning och den är jättefin och ganska så tungt, lite glansigt tyg. Ärmarna, kolla, det är den här precis samma typ av ärm som på den rosa, lite längre kanske. Föredrar det 10 av 10 gånger. Tyvärr så har den lite av samma, du vet det här problemet att som jag gnällt över tidigare videon, att jag älskar inte det här breda bandet. Men vet ni vad? Jag tror inte att jag stör på det lika mycket i den här klänningen eftersom den är så lång. Men däremot så är den här nästan lite stor.
Hade jag inte haft den här knytbandet så hade jag nästan tyckt att den här är lite stor. Lite större i storleken än vad de andra har varit. Och sen har jag tänkt på det, jag kanske kan göra det här bättre genom att knyta det mer. Förstår ni vad jag menar, vad jag har gjort tidigare? Så att jag tänker att jag kan knyta den bak, jag kan knyta den så för att liksom fixa midjan lite mer till min liking. Men den här tyget är liksom... Alltså det här blåa är en dröm. Det här ska jag nog ha på mig på midsommar. Jag älskar armarna, det är så bekvämt att de fladdrar när jag fladdrar. Which I really like. Så det får jag säga att den här är så bra. Dock måste jag säga att jag älskar förra årets modell. Den här heter Ulla. Och jag älskade förra, vad ska man säga, årets modell för att den är så mörk och burrig. Och jag hade den flera gånger i höstas när vi var ute och åt och sånt. Och den var så himla fin. Men jag älskar det blåa. Och det är allt för den här videon. Boom! Alltså grattis igen Linda Marie. Fantastiskt fin kollektion. Jag är så glad att jag hann att köpa varenda liten bit. Det enda plagget som jag är tveksam på är den här jag hade innan. På grund av storleken. Och... Alltså jag gillar verkligen den vita, jag gör verkligen det, men det som jag är tveksam på är, kommer jag att använda den? Men om jag ska vara helt ärlig, så jag brukar inte hårda kläder som jag inte kommer använda. Men, jag tror att jag vill spara den även om jag bara kommer kanske använda den någon gång. För att jag har så lite vitt i garderoben, och vitt är en sån där färg, jag vet att Linda Maria har pratat om det jättemycket nu inför kollektionen och så. Och nu kvotar inte jag henne utan jag tar lite, du vet, tankar och reflektioner som jag själv då har tänkt på. Och det är ju det faktum att vita kläder för plus size är typ obefintligt. De har inte snackat typ t-shirtar. För att det är någonting som inte typ såhär, ja, det är inte smickrande och det är inte slimmande och lalala. Och man är så här, men nu vill jag ha så ljus på mig. Kan du vara tyst? Jag tror att det här är väldigt, som sagt, när jag tog studenten det fanns liksom plus size vita studentklänningar. Det var liksom inte en grej, och jag vet att Linda och jag pratat om det här tidigare. Och jag tycker det är väldigt viktigt att det då finns vitt, och den är jättefin, alltså verkligen. Speciellt skulle jag säga om du har lite större badonka badonkas. Men jag älskar den här, den gula alltså. Den får 1 miljon procent. Den får 1 miljon av 1 miljon möjliga poäng. Och I really love it så mycket. Det är en jättefin kollektion, grattis igen Linda Marie. Jag hoppas verkligen att den kommer in i stock. Är ni sugna på någonting, dubbelkolla i länken här nedanför ifall att det finns kvar någonting. Men tveksamt, för det är en jättefin kollektion. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Följ mig på Instagram, vet jag är jätterolig. Så syns vi igen snart, hejdå.